Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt från Lars Fina Verkstad i Borgstena. Vi ska pilla lite med A-Forden, försöka få färdigt den. Och Ford V8 har vi där, kommer Carl lite senare. Vi ska ställa tändningen på den och sätta i ett kyl. Och sen så har vi Mårtens Triumph också. Triumphen, ja. Insugningsrör som du så snällt fräste. Ja. Det är de tre bilarna vi ska försöka få liv i idag. Ja, och ni får hänga med. Den är inte lika mycket. Nej. Du ser här. Du. Jävlar. Vad gör du? Hör du lukta? Luktar avgåsen? Ja. Och då har du ju så inga helvete med. Här ser du att du har en accelerationspump så här. Det var så. Så finns det tre ord på den. Du flyttar ut den. Så du kan sätta den i. Inte börja koka på 20 minuter. Det hålet. Så får du mera bränsle. Ja, du skruvar sen det är något lurt här med ditt kopplingsschema då. Det stämmer inte riktigt med hur det ser ut i boken här. Jag tror det är därför den inte laddar. Nu ska vi se här. Där är den. Jo, den ska gå till D. Och den som kom från tändningslåset då. Vi ska se. Tändningslåset är nummer 3. Nej, det är inte. Det är nummer 6. På City bilelektriska, han är ju duktig. Ja. Han tittar på det här och han sa, ja men det är, så ska det vara. Och han testade även relät att det funkar. Ja, men det är bra. Men då ska vi se här. B. Och ska jag sitta på B där? Vad står det? Till batteri. Ja. Den går till laddningsrelät och sen till generatorn. Nej, vilken menar du? B. B går ju rakt ner till batteriet som startmotorn på bilden. Ja, batteriet är ju där. Ja. Relät sitter ju här, vad dum jag är. Från batteri, eller till batteri och sen startmotor står det på hamster. Den ser jordas bära på antar jag, men jag har mätt mellan den och blocket och där har du ju jättebra jord. Men det konstiga är att den säger ju att den ska jorda på E där. Och här säger ju den att den ska jorda på E också, det är bra. Då är det rätt. Och sen så D då är det den grova kabeln därifrån. Och den sitter ju där nu. Ja, de är nog bryggade också tror jag. Ja, just det. Och där hade vi ju den lilla från tändningslåset. Och det ska den inte vara enligt den här. Men den då som kommer från tändningslåset. Den ska sitta på B. Och så sitter den en liten. För B har två stift där. Ja, just det. Men de är ju så grova. Ja. Och jag tycker att det är ologiskt. Nu har vi fått den att gå lite bättre. Mm. Så nu gick den på tomgång när vi startade den. Men vi konstaterade nog att vi behöver ställa in tändningen lite. Den ställde ju mackan in sist lite grovt. Mm. Så vi tänker att nu när vi är experter idag ska vi få den perfekt inställd. Ja. Nu såg du, men drog den inte så mycket, den tömde inte hela tanken på en halv minut körning som gjorde innan. Precis. Så vi är ett steg närmare. Så det går framåt. Och nu, vi gjorde det här sist, tänkte då när vi gjorde det här sist. Då satt en kylare här i vägen. Ja. Nu kan jag jobba på ett annat sätt. Så det är lättare nu. Ja. Men det är. Den ska också loss. Vad är det? Det är. Så det är en väldigt speciell lösning med den
strömfördelaren rotor fördelad från varsitt håll. Så en sida går på en sida och en sida sitter på den här sidan, fyra här, fyra där. Så ser man ju huset här. Så det är en väldigt speciell lösning. Mm. Och nu så här. Du ser att den sitter. Här. Jag håller. Då backar den åt andra hållet istället. Så nu ställer man den från förutsättning till eftertänning då? Eller? Så. Tror den går bättre för det? Jag tror det. Jag har inte ljugit för det. Ja, men vi går starkt igen. Ja, jag tror alltså, annars vi har ju inte kommit någon vatten då. Nej, nej. Nej, men vi har inte gjort det. Så jag tror vi måste göra det. En hel arbetsdag och ingenting. Ja. Här börjar jag från början va? Ja, så som jag pillade med det här. Har ni kommunmöte? Ja, vi tittar på. Mm. Det är hårt. Ja, det är rätt hårt faktiskt. Men vi har en väldigt bra medlem. Som också är konsult. Du får. Ja, precis. Och är medieansvarig. Mm. Ja. Men hur är det med tajfen? Ska vi köpa ut den så att du får prova den? Eller? Ja. För det känns ju som att vi kan göra någonting under tiden. Så. Ja. Jag ska fylla på lite kylvatten på idag bara så att det blir cool där. Så. Ja. Men så om man gör detta ordentligt så behöver man ju liksom man behöver göra det här avgassystemet och så kapa så att fästa på en ny bit och kona om den. Mm. För den konan är nog inte svår att göra. Nej. Men frågan är om vi kan få sprickan så att det blir ja. Bättre för det. Ja, man ser ju bara det lilla men jag tänker ifall om det är sprucket bakom här med eller någonting. Det... Alltså, nej, men det kändes, jag försökte känna runt. Och det verkar som det bara var på framsidan där blåst ut. Ja. Så det är ju den sprickan där naturligtvis. Får du ordning bort? Kanske. Kanske. Det här är en liten dum grej när det är trångt, att man måste ha i, den måste man sätta i innan man sätter i luftrinnan. Aha. För annars kommer man inte åt den. Okej. Okay. Vad har ni gjort nu då? Vi har ändrat upp tändningen lite grann. Mm. Eller tända lite senare. Det är alltid så här när man ska filma flera saker samtidigt, då händer det ingenting och sen händer allt precis samtidigt på alla ställen. Fast det brukar inte vara tre projekt igång samtidigt va? Nej, eller jo. Eller? Nej. Ibland så. Men den finns fortfarande lite bensin kvar. Ja, sen det börjar bli bättre nu. Ja. Ja, är det där du justerar tändningen? Och du justerar hur låter den va? Ja. Sitter en skala där.
Du får kolla här nu Karl så du lär dig. Ska vi se vad jag rätt är. Det var skulden. Det är din bit. Nu ska jag justera detta sen. Ska jag lära? Jag trodde faktiskt att det var den här fixturen som vi hade som man skulle ha till. Jo, den är ordig, men det ska vara en lampa som lyser där. Jaha. Och så ska det vara, sitter en korkpackning som... Det är inte så lätt att se. Nej, men någonting händer det där nere. Ja, Jag såg fort. Jag kan inte kan du inte ut och åka, vet du. Du vet, den är ju kall motorn. Ja. Och det... Man brukar spricka den jävla motorn. Ja. Det kan mycket väl vara så, men den går väldigt mycket bättre nu. Den låter ju som den svarar när den gasar. Ja. Vatteninsprutning. Ja. Men det kommer ju ånga med en gång, så är det. Ja, men det är avgasar. Ja, det luktar ju något som fruktar. Nej, det är inte att det är synd. Men du vet vad vi gör då? Väljer vi ingefära i vattnet. En liten sampa hållare och så köper på affären 10 kronor eller någonting. Men mald ingefära? Ja. Mald ingefära. Nej, men det är det bästa man kan göra. Istället för massa... så här, vad heter det? Kylacement. Kylacement och allt möjligt, va? Mm. För de läggs väl bara i skarven då? Och så. Det letas ut. Mm. Och det är lite spricka. Men det brukar funka. Det har jag gjort många gånger. Men ett problem är löst nu då? Ja, nu går den ju som, det låter ju som en riktig V8 nu. Mm. Precis. Så det krävdes en V8-expert. Och felet var fel bestyckad förgasare då? Ja, det var det också. Eller? Plus att du bytte en bra ny förgasare i botten. Ja. Det var väldigt styvt det här. Det var väldigt lätt att han sitter i, va? Ja. Så det kan hända att den regerar lättare. Ja, ja. Och sen ställde vi om tändningen lite, va? Ja. Ja. Men det hördes ju jättestor skillnad när du ändrade tändningen. Mm. Och nu startar han ju direkt. Och bara så enkelt. Man behöver inte ens den bara klicka med en gång. Det blir ju väldigt bra detta. Men nu är det så här att nu är det kö här då, va? Nu är det en Taios där inne som vi ska ut och sen är det en A4 där så att vi får sätta ihop den här nu så vi kommer ut. Jag får skynda mig för det kylan. Ja. Och skärmarna här. Vi har tryckluften så vi kan släcka om det är något som tar in. Vad är kejsartråd för något? Det blir som en hårdlödning så att det slår sig inte. Så jag använder det på Volvo när jag byter skärmkanter. För inte skulle behöva spackla så mycket. För jag är inte så bra på det. Då tänkte jag att då kör jag sån tråd. Det koppar kisel. Det håller lika bra, men du behöver inte ha det lika varmt. Väldigt konstigt. Sätt ner den till tvåan igen. Ja. Och prova gärna lite mer på den. Så, upp här med tråd. Ja, nu så. Det blev rätt bra faktiskt. Så vi slipar. Ta en luftfil och så. Filar vi till den. Det blir jävligt bra det här dagen.
ventilationen ligger membran i det. Ja, det gör det. Och det spökade för oss. När det blir tätt ute så suger den ju det... oljan också in i bomben. Ja, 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 ja. Gör den så fort du släpper choken nu då, eller? Ja. Men får du hålla igång den lite till på chok då? Jag har kört ner ficklamporna här för att se om det är ett litet, litet, litet knappnålshål där precis. Vad händer, Lars? Nej, nu ska jag bara se om vi kan få lite bättre ordning på förgasarna, för den går ju verkligen dåligt. Mm. Gjorde den det sist också? Ja, det gjorde den ju. Du var ju ute och åkte med den förresten. Ja, det var jag, men jag kommer inte ihåg riktigt hur det slutade. Vi fick väl den aldrig gå riktigt. Nej, det gjorde den inte då alls. Så, men nu är de ju oberoende av varandra där. Så att nu ska man ju kunna ställa så vi får tomgång på den i alla fall, utan att den bråkar, tycker jag. De är ju väldigt långt nedskruvade också, de tomgångsskruvarna där. Ja, jag tänkte att jag skulle se så att vi
För den här. Ligger chokexcenten emot där nu då? Ja, där är den ju för långt utskruvad, ja. Så det tar den ju för tidigt. Men den ligger, ja, nu kanske den börjar ligga emot där. Och här är den, den är inte dragen, så det är nog därför som den... Halvtummen då? Den är stor, nej. Jag är med mig Marcus favorittång. Jag klarade med tången här. Det var bara man behövde släppa den lite grann. Så. Ja, tack. Jag kan bara se om den går igång. Jag kan inte förstå varför den inte skulle gå. Ingen chok. Nej, vi provar utan. Får vi se. Ja, vi provar igen. Så kokar jag lite. Ja, den dör så fort man tar bort koken på den. Vi provar igen. Hur går det här då? Jo, det går framåt. Har du fått ordning på elen då? Kul på 250 olja. Nej. Jag vet ju inte förrän vi har provstartat. Ja, har vi ändrat något då? Ja, vi tror att vi inte har gjort det. Man behöver bara den laddningslampan. I och med att generatorn är nyare. Så ska den ju gå på högre varvtal än vad motorn är. Ja, därför så måste vi ha igång den så vi får upp varvtalet och se om lampan slocknar. Och kylet är på? Snart i alla fall. Det är lite svårt att komma åt allt emellan skruvar. För kylen har fjädrar under så den är fjäderavstämd så den inte ska vibrera för mycket. Aha. Så det är väldigt... Trevligt man där, men man ska få pilla dit en skruv, en bricka, en kyl, ett hål, en ytterligare en bricka och en mutter. Mm, de hade en kul firmafest när de gjorde konstruktionen. Ja, det var bra då. Konstruktionen är inte fel. Nej. Det är bara hopplöst att tala på med det. Du har inte besiktat den, va? Nej. Och det är ju hög tid att göra det, så det kan åka lite i sommar. Ja, det är... Men jag ställde ju in den 72. Men den var ju inte avregistrerad. Jag började få parkeringsböter. Jag tyckte det var konstigt för bilen var ju aldrig ur garaget. Så ringde jag till det här företaget. Ja, då hade den stått i Karlstad på någon gata. Och rätt snart kom den nya böter. Och då ringde jag till Trafiksäkerhetsverket och, och frågade hur det är möjligt att jag... Då hade de antagligen sett att en bil från 1928, den finns ju säkert inte kvar. Så de hade gett en annan där registreringsnummer. Så det var en Ford Granada som gick i Karlstad. Så den drog ju på sig parkeringsböter lite här och var. Så fick jag ju betala och jag kom aldrig ur den med då. Då säger de, ja vi ställer av bilen nu, alltså den var ju avstånd.
inställd eller 17 år. Och sen när du ska starta på den igen så ringer du bara så löser vi detta, va. Men det är ju 50 år sedan. Den gubben som lovar mig det då, han lever ju inte idag, va. Mm. Om han lever så är han ju pensionär. Men så där, då följde han ju ur registret. Det var inte schysst. Nej. Så att då gick det två bilar med samma riggnummer. Hur gör du då då? Ja, då har jag ju fått betala in 1100 kronor nu och så ska jag ju åka och den ska ju, vad heter det, identifieras. Mm. Sån här kontroll, att det är rätt bil och allting. Och jag har ju alla papper, alla besiktningspapper från 1960 till 72 då. Så att jag kan ju bevisa att bilen är min och att den finns. Mm. Så det borde inte vara så svårt. Och sen när de har konstaterat det så ska den ju besiktigas. Så att nu vet jag inte. Problemet är ju mekaniska bromsar. Den ena dagen kan de ta jättebra, nästa dag tar de inte alls. Alltså, så där. Men det verkar som de tog det när vi var ute och åkte i alla fall. Ja. Bromsbanden med trummorna. Ja, det går rätt fort. Ja, men med mekaniska bromsar så händer tydligen inte det. Nej. Det är väl större glapp mellan back och trumman. Mm. Den bilen är ju 10 år nyare och den har ju också mekaniska bromsar. Mm-hmm. Ford kom ju inte med hydrauliska bromsar innan 1939. Chevrolet kom 1936, så de var ju lite före. Är du på bilprovningen när du kommer med den här? De vet ju inte ens hur man kör den. Jag har ingen aning, jag skulle inte kunna köra iväg med den. Fast det var ju problem varje gång jag var på bilprovningen. Ja. För de, du vet, de la in ettan och så in med två, det gick ju inte. Yes. Du måste ju, när du kör på ettan så trampar ni koppling, lägger ur ettan i friläge. Ja. Låter den rulla lite grann och sen trampar du ner koppling och lägger in tvåan. Ja. Så motorn går, och dubbelkoppla. Ja, så motorn måste gå ner i varv. Oj, vad de borsta tänderna på bilen varje gång. Ja. Vi siktar här lite. Och så sa jag till, aj, vi kan köra alla bilar, de var ju ganska stubbiga. Och min kompis renoverar en T-Ford. Du vet hur man kör en T-Ford. Det är ju tre pedaler. Nej, jag vet inte, men ja. En pedal är broms och en är back. Och vänsterpedalen, när du trampar ner den i botten, då får du ettans växel. Och sen släpper du upp den halvvägs, då har du friläge. Och sen släpper du upp tvåan, då har du bara två växlar. Ja. Så när man ställde den och skulle veva igång den så satte man ner pedalen på mitten och satte in sprinten. Och då sa han till den, jag kan köra in den för det är lite svårt. Vi kan köra alla bilar. Och så körde de rätt in. Och det var på den tiden, det var så här smörjgropar. Så han låg ner hela bilen där. Så den slog ju sönder totalt ena sidan på bilen. Men han var inte så kaxig han som körde in den sen. Nej. Och det tog ju honom ytterligare 1,5 år då till han fick den i ordning. Då fick han ju byta ram och det var jättemycket problem. Fick de stå för det då? Va? Fick de betala? Ja, de fick stå för det. Det var ingen snack. Det var en besiktningsman i Jönköping, så var ju en kille, han köpte en utlandsräggare bil och skulle regga om den. Och de fick ju inte köra med den. Men en av besiktningsmannen var ju tvungen att ta en liten nöjestur. Och han totalfaddade ju den på E4. Det är med idag i alla fall. Ja, vi får hoppas det. Vi får hoppas det. Jag tror det är varmt nu. Stått och varmt på gjutjärnet länge där nu, så de har spridit sig. Det låter inget vidare. Nej, det gör
det inte. Den orkar inte gå riktigt. Huvudsaken är att vi har roligt. Ja. Jag fick min jävla borra uppe i tändstiften där. Vad fan skulle du inte göra då? Jag vet. Jag får med puts nästa gång och putsa och tändkablar lite. Ja. Ja, just det. De är fina de kablarna. Det är inte klokt alltså. Den låter som en såpbubblemaskin. Ja, det. Den här bilen har engelska sjukan. Så bygga någon universal grej som vi kan köra in den här givaren i avgasröret och så vi kan läsa av. Ja, det är en bra idé. Men vad är det som har hänt nu då? Det är ju helt osannolikt egentligen. Mm. I nästa avsnitt åker vi till Treriksröset då. Ja. Med den nu? Ja.